God morgon allihopa. God morgon, hjärtligt välkomna hit till Malmö. Detta är ju andra dagen av fyra som vi gör den här satsningen i Öresundshuset. Johan Wester heter jag och har den stora äran att få leda den här frukostsatsningen. Och frukosten består ju av wienerbröd. Så nyttigt. Hugg in. Kaffe, wienerbröd, det finns råbröd med påläggschoklad, vilket är helt exotiskt. Blanda det med kaviar och ni får något riktigt exotiskt. Men det är ett pålägg som måste lanseras i Sverige. Det är en nationalklenod i Danmark, men påläggschoklad, det får vi slåss för allihopa. Idag så ska vi prata om, jag ser någon exotisk titel som har livslång anställning. Och för en egenföretagare som jag så är det ju jätteabsurt. Men vi ska prata om hur vi har olika sätt att lösa det här med arbetsmarknadspolitik, åtgärder. Det är en värdig förändring, inte minst yrkesliv och arbetsmarknad. Det finns olika sätt att lösa detta på. Det finns danska metoder. Och det finns svenska metoder. Och har vi någonting att lära av varandra och är de här modellerna rustade för framtiden? Så det är olikheter och likheter som vi tar oss an i Malmö. Och erfarenheten igår var att det var ganska så... Det blev väldigt kreativt och vi hittade kul lösningar på de utmaningar som vi diskuterade då. Så att, sen ska vi veta om det är att det sänds på nätet, det fotograferas, så vill ni leva ett liv i anonymitet, håller undan de främre raderna och ställer inga frågor. Ett bra tips. Jag tyckte det var en spännande statistik igår när vi följde upp hur många det var som följde sändningen. Då var det 2 i början och när vi slutade så var det 7. Det var ett steg upp, men det alldeles fina är att under dagen, så hur många kom upp i som har sett programmet? 440. Så att det innebär ju någonstans att hela idén med att man kan vara med i Almedalen och delta i samtalet, men det går också bra att ta del av vad som händer här i Öresundshuset hemifrån. Så att hur många ligger vi upp idag? 6 personer. Shit, det innebär ju över 2000 när vi är färdiga. 7, det blir en till nu. Hej, välkommen. Är du påklädd? Nej, det vet vi inte. Ja, men det är, folk sitter i kalsonger vid datorn, det vet man ju. Och VM idag, hur går det i kvartsfinal? Hur många tror på Schweiz? Ingen. Hur många tror seger för Sverige? Hej! Har vi några tips? 2-1, det var lite modest. Det var inte sådär spirituellt, 8-0 eller något sånt, utan 2-1. 1-1 straffar, ännu tradigare, men visst... Vi tror på avancemang i alla fall. Härligt. Fram till matchen så kan vi ju vara världsmästare, så får vi se hur det går efteråt. En litet upprop innan vi sätter igång. Hur många är från Öresundsregionen här? Hur många är inte från Öresundsregionen? Här har vi det. Vilken kommer längst ifrån? Vem är mest exotisk? Var är vi? Uppsala. Ja, det är ganska exotiskt. Ut. Nej, då det är... har vi mer ännu längre ifrån än Uppsala? Arvika. Ja. Är det vad är så exotiskt vi blir? Har vi några danskar i lokalen? Ni pekar på en som sitter där ute och äter wienerbröd. Är du från Danmark? Nej, men nästan, sa han på göteborgska, tror jag det var. Ja, har vi inga danskar i lokalen, för det är lite grann... Där Britt, ja, du ska vara med. Och där, ja, du är kvar där vid stolpen där du stod igår, ja. Perfekt. Ja, ta med er lite danskar om ni stöter på dem. För hela idén är att vi möts här i Öresundsregionen, svenska och danskar. Så är det. Idag ska vi då prata om... jag vill också passa på att introducera våra teckentolkar. Här har vi Gwen. Gwen, hej. Och Ulrika. Detta är... stor högtid, Almedalsveckan, för teckentolkare. Hur många hundra teckentolkare är det i Almedalen? Massor. Branschen översvämmas. Har ni någon branschträff? Gud, vilken metanivå detta blir när du får översätta. Ja. Okej, välkomna hit i alla fall. Då ska vi prata... igår lärde jag mig teckenspråk att det här på danska betyder 3. Och vad betyder det på svenska?
8. Helt bisarrt. 8. Jag har tänkt på det hela dagen igår. 3 och jag har någonting med växelkurs att göra eller någonting. Ja. Okej, nu slår jag mig ner här, för nu ska vi ha in första gästen i det här samtalet där vi ska prata om anställningar och arbetsmarknad och annat. Och vi har ju rejäl bra expertis med i rummet. Så välkommen upp på scenen direkt ifrån Ratio, vd:n och även grundare för detta näringslivets forskningsinstitut, Nils Karlsson. Välkommen Nils. Tack. Tackarna. Ta emot folkets jubel och slå den ner här. Ja, funkar den här? Ja, nu funkar. Ja. Läget idag som det heter? Ja, det är jättebra faktiskt. Vad är din koppling till Öresundsregionen? Ja, min mamma är från Lund. Så där. Ja. Vad var det som gick fel? Jag ska berätta den, det är en rätt kul historia. Ja. Att när jag gick i skolan på 60-talet i Stockholm, då fick jag gå till talpedagogen för jag skorrade. Jag skorrade inte. I Johan Glans har vi pratat om att vi skulle lite provocerande starta Skånska skolan i Stockholm. Ja, ja. Jag tvingades lära mig stockholmska. Alltså. Ja, det är så. De gjorde ett bra jobb. Ja, jo, de har lyckats. Men du har det i dig. Kan du någon bra danska uttryck då? Ja, smørrebrød. Ja. Ja, det är väl det. Det är inte ett uttryck utan det är mer ett ord. Men, ja, men. Men kan du säga något kraftuttryck på danska? Kraftuttryck. På med pilen palle. Men det är ju ett sånt 60-talsuttryck som ingen säger. Ja, men jag minns det. Kan du säga för helvete? För helvete? Ja. Röllebör. Jag tror inte de säger det, men... Och skrallemann, vad betyder det? Ingen aning. Sopgubbe. Skrallemann. Skrallemann. Och en alfons. Vad är en alfons? En alfons. Det är en sån här liten figur i en serie. Nej, det är en hallick. Det är en hallick. Ja. Bra ord att kunna i Danmark. Den var farlig. Okej, Nils. Ja. Arbetsmarknad, du har ägnat mycket tid åt detta. Stora delar av ditt liv. Och bevaka. Finns det några skillnader? Alltså, Danmark är jätteintressant för Sveriges del, för det finns stora likheter, men det finns också väldigt stora skillnader. Så att de svenska och danska modellerna liknar varandra, de har vuxit fram över 100 års tid. Men det finns också väldigt stora skillnader då, helt enkelt. Så att det här är, vi har en ny rapport på gång som handlar om Danmark faktiskt. Och om vi börjar med likheterna, vad skulle du säga är typiskt? Det typiska är att det här har vuxit fram sedan 1898 i Danmark, 1906 i Sverige. Det är parterna på arbetsmarknaden, partsautonomi. De ska själva reglera, sköta det här. Och det här är modeller som är otroligt överlägsna de andra modeller som finns i resten av Europa faktiskt. Okay. Så att både Danmark och Sverige är framgångsrika arbetsmarknadsmodeller. Men är detta något som andra håller med om, eller är det något som vi gärna säger? Nej, tittar du på OECD, på EU och annat, de lyfter fram flexicurity, danska modellen, svenska modellen som föredömen, så är det faktiskt. Ja. Men vad var det så som hände 1898 och var det 1906 du sa? Ja, i Sverige, det var ju första gången LO och SAF i Sverige gjorde upp då. Och Danmark hette de väl DA, tror jag. De heter det idag, va? Dansk Industri och deras LO. Ja. Så man kom överens om att man reglerade arbetsmarknaden med hjälp av kollektivavtal helt enkelt. Och då har vi en gemensam historia och tradition. Men, ja. Men är skillnaden då? Ja, skillnaden är ju att vi hade ett 70-tal i Sverige. Det hade man inte i Danmark. Så att på 70-talet i Sverige, då började man... Det heter Hellfjäsarna. Ja, Hellfjäsarna. Då började politikerna ge sig in och reglera och förstöra svensk arbetsmarknad med LAS, förtroendemannalagar, alla möjliga liksom offentliga interventioner på arbetsmarknaden. Så vi hade 20 år i Sverige av egentligen kaos på arbetsmarknaden. Det hade man inte i Danmark. Så de har ingen LAS, ingen lag om anställningsskydd, till exempel. Då. Utan det är mycket större flexibilitet, det är mycket större rörlighet. Man har också, det är väldigt viktigt, en stor skillnad, man har en proportionalitetsprincip när det är konfliktlagstiftningen. Det har vi inte i Sverige. I Sverige har vi obegränsad konflikträtt. Men det är en stor skillnad. Men samtidigt så är det inte så stor, det är inte så ofta det är konflikter i Sverige. Det är mycket vanligare i Danmark än i Sverige. Ja. I Sverige kan man inte ta konflikter för de blir så stora och problematiska så att företagen viker ner sig. Men nu får du låta som om det är bara skit med LAS till exempel. Ja, det är det också. Ja. Men vi kan väl prata om det? Nej, men alltså, det är ju så här att om man tar i Sverige fram till 70-talet, då reglerade ju parterna på arbetsmarknaden där. Det var inte så att det var godtyckligt och hejvilt hur man skulle säga upp folk. Det ville ingen ha. Utan parterna hanterade det här själva och det såg lite olika ut i olika branscher, olika villkor. När världen förändras så förändrade man det här. I Danmark har man fortsatt så.
Men i Sverige så då har vi en lagstiftning som ställer till det på en massa sätt som är otidsenlig, skulle jag säga. Jo, men jag menar, om det nu är så jävla dåligt som du säger, ja, varför finns det då? Det är ju begåvade människor som har drivit igenom detta ju. Ja, säg det. Nej, men alltså det här var en del av tidsandan. Det var egentligen hela det politiska etablissemanget. Det var faktiskt Folkpartiet som drev fram det här i viss utsträckning. Man tyckte det här var toppen på den tiden. I efterhand tror jag nästan alla ångrar sig. Jag hörde igår Irene Wennemo som är statssekreterare hos arbetsmarknadsministern och säga att det här var ingen bra idé. Det var ett misstag. Men är det, men så är jag det... tror parterna i Metall, alla möjliga, säger vi borde ändra det här. De kommer ändra det. Så att kompetens kommer bli viktigare. Man kommer gå ifrån det här med turordningsreglerna. Personliga skäl fungerar inte alls. Men, Danmark är en inspiration och det finns mycket att lära av Danmark. Men utifrån, vi lever i en tid som är föränderlig och det lär bli ännu mer förändringar och det är behovet att vara, just att vara flexibel på olika sätt. Är det inte bra att man står upp för individens rätt att få trygghet, att faktiskt få en liten trygghet, balans? Trygghet, det fanns en LO-ekonom som heter Gösta Rehn på 50-60-talet. Han myntade begreppet vingarnas trygghet. Trygghet är förändring, att kunna gå vidare till ett nytt jobb, ett bättre jobb. Trygghet är inte att vara kvar på ett gammalt jobb där man blir utsliten och kanske inte trivs och såna här saker, utan trygghet är att våga utvecklas och gå vidare. Så det här betyder... Man ska förändra det här, då ska man ju då se till att kompetensutveckling och annat, möjligheter att fortbilda sig, klara omställning och utvecklas också. Och jag är övertygad om att vi kommer få se det här relativt snart. Jag tycker det börjar växa fram en enhet inom politik och faktiskt bland arbetsmarknadspartner om det här. Men och då är Danmark en förebild. Ja, men är det inte så att jag menar, det vi pratar utifrån trygghet till förändring, att det ligger mer på en individnivå och handlar om självkänsla, att jag kan vara trygg i mig själv oavsett vad det är för förändring? Ja, det handlar ju just om det, kompetens som jag sa. Har man kompetens, då vågar man förändras, då vågar man gå vidare. Men också om det finns en arbetsmarknad, skapas många nya bra jobb. Mm. I Sverige skapar vi massor av nya jobb. Det finns ju kompetensbrist i varenda bransch just nu. Mm. Men folk rör inte på sig, utan vi har en felallokering. Folk fastnar på fel jobb. Och anledningen till att man inte rör på sig bland annat LAS. Man är rädd för att förlora det man har. Liksom. Ett av skälen. Mm. Jag tror ingen vinner på det här som vi har idag. Faktiskt. Ja. Men om du bara presenterar Flexcurity, den danska modellen som ju är så omhuldad av många, men det finns ju en del kritiker också. Om du bara beskriver det lite grann ur ditt perspektiv. Ja, men det är väl helt enkelt det att det finns ingen lag om anställningsskydd på det sättet, utan det finns ett mer generöst arbetslöshetsförsäkringssystem. Då. Relativt kort och rätt tydliga gränser, men folk känner sig trygga i att byta jobb, så man byter jobb i en ökad utsträckning i Sverige. Det här tror jag är väldigt positivt. Mm. Ingen sist in, först ut? Nej, man har inte det systemet. Det är med på i flyktingpolitiken, de jobbar på det. Ja, viset. Där har man kanske större problem, skulle jag vilja säga. Tack, uppskattat att du hörde det. Och danskarna, vad kan de lära ut av oss då? Alltså, Sverige har ju färre konflikter. Jag tror vi har väldigt ansvarstagande parter. Jag vill säga en sak annan som är grej som är bra i Danmark, det är att man har kvar ett lärlingssystem. Mm. Så man har integrerat helt enkelt arbetsplatsförlagt lärande med skollärande på ett sätt som vi också kan lära lite grann av i Danmark. Ja, för det är tillbaka till de gamla gillerna. Ja, det är väl baksidan av det hela, liksom, ja. Att lite skråtänkande och sådär. Men vad är det för nackdel med det då? Du låser en gammal industristruktur. Många av de nya jobben kommer i helt nya branscher. Där finns inga skrån och så vidare. Utan det gäller ju att få de här lärlingssystemen, det arbetsplatsförlagda lärandet, som är jätteviktigt. Vi saknar det i Sverige. Att bli någonting som pekar framåt och leder vidare till nya jobb och så vidare. Så allt som sitter fast i gamla strukturer i stora fasta avtal eller i skrån eller någonting annat minskar flexibiliteten? Alltså, du ska ju ta med dig kompetens, lärdomar, erfarenheten från det jobb du har haft till ett nytt, bättre jobb. Ja. Och det här tjänar ju alla på. Individen utvecklas bättre, får bättre löneutveckling, får ett roligare liv, tjänar mer pengar och annat. Va? Ja. Företagen tjänar på det för de kan få in ny kompetens, de kan växa och utvecklas. Vi har byggt in trögheter i vårt system som är olyckliga helt enkelt. Du ska få, tusen tack Nils, du ska få fortsätta, du får flytta över en plats. Ja, ja, tack. Så välkommen Britt Andresen som är då chefsanalytiker på Öresundsinstitutet. Hej Britt. Hej. Nils, han laddade ur ordentligt. Han var väldigt positiv. Ja, absolut. Håller du med? Ja, det gør jeg. Der er visse fordele ved det danske system, men der er altså også nogle ulemper. Det er ret dyrt. Det er et ret dyrt system. Altså,
Men spelar det om man nu har folk i arbete och de tjänar pengar, är det inte bra med ett dyrt system då? Jo, men i Danmark där bruger vi 2% av BNP på hela den aktiva arbetsmarknadsinsats som man ligger. Och det är omkring det dubbelt av vad man gör i Sverige och långt över vad man bruger i alla andra OECD-länder. Men ni har ju lägre arbetslöshetssiffror. Jo, men beror det på systemet eller beror det på att det står någon och vill köpa de varor som de danska verksamheterna säljer? Det tror jag mer på att det är det sista. Mm. Vi såg ju att arbetslösheten steg ganska allvarligt i 2008 i förbindelse med finanskrisen. Så hvis det ikke er någon till att köpa din varor, jamen så är det likgiltigt att du har ett flexicurity-system. Men om man nu har ett flexicurity-system och Nils tror att det kommer slå igenom i Sverige i någon form. Om man nu ska göra det bättre, om du var ansvarig för att driva igenom det i Sverige, vad hade du justerat utifrån det danska som du går då? Jag hade förlängt dagpengeperioden. Den är i dag är den två år i Danmark och det är i varje fall i dansk optik en mycket kort period. Och vilken peng var det du sa? Dagpenge. Okej. Okay. Ersättning. Ja, arbetslöshetsersättningsperioden. För det, om man bryter upp den så är det är lättare att göra sig av med att sparka folk, säga upp folk. Ja. Men i gengäld så får man högre A-kassa kallar vi i Sverige. 90% är det man har, eller? Ja, upp till 90%. Men igen, hvis du kikar på hvordan ersättning i procent av din inkomst, ja. Der er jo også ett loft på, så du vill ju inte kunna få 90% av din inkomst. Men en vanlig industriarbetare får måske hälften i ett år. Ja. Och det är en stor försämring i förhåll till vad det var på 80-talet till exempel. För jag förstår att det var 90% upp till 170 000 och sen så... Ja. Men när man... Hur är det ljudet här? Glappar lite. Glappar. Men när man pratar, jag läste en artikel om svenskars reaktioner på det, så var det inte... Det, var inte, ja, det man byter är ju rätten till jobb i förhållande till rätten till hög A-kassa. Finns det inte en brist när, om man ställer upp eller en fara är att den här tryggheten man har att man släpper den, att det inte finns någon vilja att införa det på bland arbetstagare. Alltså att släppa tryggheten, men hvis du ser på Danmark, man har stadigvæk en ansættelsestryghed i Danmark. Det är ju inte sådan, så hvis nu du var anställd hos mig, jag kunde inte bara säga Johan, nu fyrer jag dig. Ja. Så det är flexibla regler, men du kan ju inte bara göra vad du vill. Alltså, du ska också alltid ha en saglig begrundelse. Så det är selvfølgelig en ansättelsestrygghet på det danska arbetsmarknaden, men den är inte lika hög som den är i Sverige. Ja. Finns det någon i Danmark som vill prata om att ha någon svensk modell? Vi tittar på LAS. Det borde vi ha i Danmark. Nej, jag har inte hört det i alla fall. De talar inte högt om det, tror jag. Finns det inte en enda? Jag vet det inte. Jag har i alla fall inte hört någon tala om det. Nej, jag har inte hört det. Och när du berättar här att du tror att det kommer ett sånt här förslag, när tror du det händer i Sverige, Nils? Alltså, om jag vill lägga till här, så det som vi vill ha i Sverige är någon mer kompetenskoppling till det här också. Alltså möjlighet till fortbildning och såna här saker. Inte bara höjd A-kassa. Mm. Det tror jag inte är lösningen. Utan det gäller att få trygghet och kunna bygga på och gå vidare till ett nytt, bättre yrke kanske. Och det har man inte riktigt på plats i Danmark heller. Man är lite bättre än Sverige där också. Men bägge länderna har lite att jobba på här, tror jag. Alltså när det är kopplat till utbildning. Ja, just det. Mm. Ja. Vi ska komma in på det alldeles strax. Dessförinnan vill jag hälsa vår tredje. Tack så mycket, Britt. Lite kaffe, kan du hälla upp det? Ja, jag tar lite kaffe. Jag tar lite kaffe. Och du kan passa på att hälla upp till Per Tryding också, ja, som är välkommen upp på scenen. Hej, Per. Jag tycker ni är dåliga att hugga in på vinerbröderna. Ja, det kommer. Det är visserligen scenografi, men man får lov att äta det. Jag trodde det var plast. Nej, det är inte plast. Vad var det hette på danska? Det var någonting med ett öga. Bagarns dåliga öga. Bagarns dåliga öga. Ja. Hugg in! Ja.
Ja, det är ett säljande namn får man ju säga. Jag slår till på en sån här. Ja. Glöm inte att ta ur flaggan bara, så i alla fall så... Det är bara i Amerika, det är Danish Petro dessutom. Det är så, ja. Ja. Nu ska vi se om du får ljud i din. Ja. Och där hade du det. Ja, vi kan få göra så lite grann. Du, när du lyssnar, håller du med? Ja, i stort sett alltså. Jag tycker väl att... den stora fördelen i den danska modellen är ju liksom att du har en, jag tycker en bredare och faktiskt starkare trygghet. I Sverige är den ju knuten till en anställning hos en arbetsgivare just nu, ja. Ett företag. Och sen, om du får sluta, ja. Så får du börja samla poäng igen. Exakt. Ja. Okay. Och det gör ju inlåsning åt båda hållen. Och det är faktiskt ganska, det är ju sämre trygghet. För om företaget går dåligt så liksom, kan du ju utan egentligen din förskyllan hamna i problem. I Danmark har du ju liksom en trygghet baserad på hela arbetsmarknaden. Och den är ju mycket mer stabil. Så det tycker jag är en viktig poäng, va? Och ur företagsledningens synvinkel så har det svenska systemet framförallt den nackdelen att det är billigare ofta att lägga ner än att strukturera om. Jag har ett jättebra exempel på det från finanskrisen. Hade vi en grupp med företagsledare för utlandsägda dotterbolag i Sverige. Det är alltså produktionsanläggningar ofta i Småland och så. Och det var en liten terapigrupp för de här. De var ju hälften av dem ungefär var utlänningar. Jag minns en tysk som sa så här att jag vågar inte berätta för huvudkvarteret i Paris hur enkelt och billigt det är att lägga ner anläggningen. För då stänger de den direkt. För i många branscher finns det överkapacitet. Och även om hans anläggning var mest produktiv i koncernen, det spelar liksom ingen roll för det är omöjligt att stänga anläggningar i många marknader. I Sverige var det dyrare för honom att strukturera om den och göra den ännu mer effektiv än att bara fimpa den. Och så svenska arbetsrätt är ju skräddarsydd för svenskägda koncerner som kan strukturera om hela företaget. Alltså om du har 10 000 anställda så slänger du in det du vill bli av med ett litet bolag på 5 000 man och så lägger du ner det bolaget. End of problem. Men om man nu det är ju helt bisarrt. Ja, men eftersom vi samlas här i Öresundshuset och Öresundsregionen där det är många som ju lever i en värld där det här är inte precis en tillvaro. Det kan vara samma familj, det kan vara det är verkligen en del av vardagen. Hur påverkar detta? Du som är sydsvenska industrihandelskammaren. Alltså vi skulle vi... Ja, men gör det. Jobbar du med tekniken eller är du bara glad hemma eller vad är det? Ja. Ja. Okay. Jag är väldigt nyfiken på att se hur det här slutar. Ja. Fortsätt, jag är nöjd. Hon hittade något där nere. Ja. Något. en apparat. Ja. Tack. Förlåt. Var var vi någonstans? Jo, gränsöverskridning. Alltså det är ju så här, i Malmö stad är det så här att det är faktiskt fler som tjänas, det tjänas mer pengar i Köpenhamn än i Lund. Alltså så Köpenhamn har nu gått om Lund som försörjningsort för Malmöbor. Så det är väldigt många då som alltså bor i Malmö och pendlar in till Danmark. Och de hamnar ju lite mellan stolarna i de här systemen, även det här, va? Jag har själv varit i Danmark och jobbat som forskare och då, jag har fortfarande inte fattat riktigt hur min pension där borta fungerar. Det är en total djungel. Men om vi fick ett gemensamt system, om det hur hade det påverkat någonting? Det tror jag. Vad hade vi sett för effekter? Det allra bästa är nästan om vi kunde hitta någon modell utan sömmar mellan de nordiska länderna till och med, va? För det är väldigt mycket folk som unga svenskar som jobbar i Oslo tvärtom och så vidare. Och i Öresundsregionen skulle det underlätta otroligt mycket om man liksom, om det var enkelt att förstå hur man beter sig. Ja. Och vi har ju gäller inte bara arbete kan jag säga. Nej, precis. Men alltså en modell som vi har föreslagit är ju att man skulle kunna jobba med sådana experimental economics. Alltså testa i 10 år att införa flexicurity i Skåne och se hur det går. Och så kör vi den danska modellen ett tag. Ja, vad tror du? Är det en bra idé, Nils? Nej, men jag tror ju på att man ska konkurrera med de här lagarna och reglerna och se vilka som funkar bäst. Man måste experimentera lite grann. Och det danska experimentet är i vissa avseenden överlägset i svenska. Då kan vi lära en del, kan vi kopiera en del saker. Sen om skåningarna vill köra det, gärna för mig. Ja. Men utifrån ett nordiskt perspektiv, jag vet att finnarna har precis infört någon form av... Ja, men för som generell kommentar, det är ju så, allting går ju mycket snabbare, mycket rörligare och så vidare. Konkurrensen ökar, vi måste vara flexibla. Och kan man i Norden hitta ett gemensamt, vi är ju stolta över våra modeller, de är rätt så bra, va? Norge, Danmark, Sverige har likartade modeller. Finland skiljer sig åt en del, va?
Så att vi har ju mycket vi kan lära av varandra och utveckla de här delarna tillsammans, tror jag definitivt. Men pågår det ett sånt arbete där man, att man är aktivt samarbetar och försöker hjälpa inte varandra? Tillräckligt. Ja. Inte tillräckligt. Ser du några uttryck på samarbete och kunskapsutbyte i de här frågorna, Britt? Ikke på den måde, at systemerne nærmer sig hinanden, at man forsøger at nærme dem hinanden, men man forsøger jo at få lappet de huller, der er i sikkerhedssystemet for eksempel Øresundspendlerne, sådan så de ikke, hvis de får anmeldt sig, lad os sige, vi har en, der bor i Malmø, der arbejder i København, at hvis man får tilmeldt sig en svensk A-kasse, når man nu bliver arbejdsløs i Danmark, så skal man tilmelde sig en svensk A-kasse. Hvis man så tilmelder sig den forkerte, så kan man risikere at miste retten til arbejdsløshedserstatning. Og det har man jo løst nu, så man samarbejder jo for at lappe de her huller, der grænsehindringer. Og det er nordiske rådet på også, hvad gäller alle nordiske lande, hvad gäller A-kassan og så. Ja. Men de här systemen, er det någonting av detta som påverkar faktorer som sjukpenning eller föräldrapenning, eller det är system vid sidan om, eller hänger det ihop med detta? Alltså, Norden har ju sedan 50-talet ett mycket närmare samarbete än resten av EU i alla de här frågorna, måste jag säga. Så vi har ju fri rörlighet här. Vi kan jobba hur som helst, var som helst. Det har vi kunnat länge då. Så att vi är ju bättre på att hantera det här än om du jobbar i Tyskland eller Storbritannien eller någonting. Ja, för men det finns fortfarande grejer att göra här utan tvekan. För jag är en god vän till mig, David Polfeldt, som är vd på Massive Entertainment, som är ett stort spelbolagsutvecklare i Malmö. De har ju en superinternationell yrkeskår och han berättar ju om hur mycket de här trygghetssystemen attraherar folk från olika delar av världen. Man gillar att komma till Sverige för att det finns just föräldrapenning och trygghetssystem, och att det är någon form av unique selling point, något som verkligen är attraktivt. Finns det inte risk att vi tappar den typen av... Baksidan är ju skattenivån då. Det är väldigt många företag som inte kan ta hit utländska experter och annat, för marginalskatterna är alldeles för höga i Sverige. Ja, för han upplevde i alla fall, det är klart att han, det finns säkert fler sidor, men att det fanns fördelar i de här trygghetssystemen. Absolut. Och då misstänker jag att finns det inte risk att vi tappar det om vi ändrar på de här? Ja, men alla de här systemen är inte knutna till arbetsmarknaden. Så mycket är ju liksom vård och omsorg, liksom kommunal service i många länder. Och i Öresundsregionen är så vi följer den här principen nu, att man får rättigheter där man bor och betalar där man arbetar. Mm. Vilket man kan debattera om det är klokt. Men det innebär ju att du har rätt till liksom dagis och så i Malmö om du jobbar i Köpenhamn. Mm. Och det ska också Malmö stad betala. Problemet för Malmö stad är ju att de får inte skatteintäkterna från de här danskarna. Då. Mm. De försvinner ju in i... Är det danska? Först in i danska och sen i ett ganska komplext kvittningssystem. Så får svenska staten... Skulle du inte kunna berätta lite om det kvittningssystemet? Ja, nej, det ska vi inte göra. Vill ni ha detaljerna? Nej, men den går ju sen in i svenska statskassan då, alltså staten. Okay. Och det hade kanske varit enklare om man hade haft ett lite rakare rör där, kan man tycka. Men när man pratar om flexicurity... Nej, men det är ingen, för bara säga, det är ju ingen som vill ta bort de här försäkringssystemen, tvärtom. Mm. Utan vi vill ta bort ett hinder som gör det svårare att hitta nya jobb och såna här saker. Det är hela grejen. Försäkringssystemen vill ju behålla och utveckla. Men när vi pratar om flexicurity, och det är ju ganska populärt på politisk nivå, att för jag inbillar mig att vissa, de fastnar bara för flex. Det är flexibiliteten, och andra vill bara prata trygghet. Ja. Förstår vi modellen när vi pratar i Sverige, när politikerna, eller är det, väljer man lite grann vad man vill? Nej, men tittar du på, jag är ju väldigt intresserad av hela EU och sociala pelaren. Det är en stor diskussion som pågår i hela Europa, där man tycker att det här med fyra friheter och globalisering gör att vi måste ha mer trygghet. Och då vill man reglera det här med lagar och regler och sånt där. Va? Det är jätteproblematiskt. Va? Utan vi har ju ett system i Sverige och i Norden där det är parterna som sköter det här på ett väldigt mycket bättre sätt än om vi får in lagstiftning. Så resten av Europa tror att det är trygghet som är grejen. Va? Utan det är både och som är liksom hela... Jag tror, det är det som är fina med våra modeller. Jag tror det är en bra trade-off. Alltså att det är ett bra byte. Ja. Man byter liksom snabbhet, och flexibilitet och kompetensutveckling. Ja. Som är också en del av flexicurity. Man tvingas ju kompetensutveckla sig i den modellen. Ja. Det ingår mot trygghet. Det tycker jag är en jättebra trade-off. Och absolut är det attraktivt för många på den internationella arbetsmarknaden. Mm. Precis som David säger. Va? Och sen finns det naturligtvis ett antal nischjobb
där konkurrensen är exempel, som fotbollsstjärna och så närmast i vissa yrken. Och då, där halkar vi efter i löneligan ofta. Ja. Men det, för väldigt, väldigt många räcker ju liksom rätt så vanliga löner trots allt. Men om vi nu tittar framåt, för en sak är, vi letade historia bak till slutet på 1800-talet och en svensk och en dansk modell, och nu försöker vi lösa utmaningarna som är idag. Men om vi nu tittar framåt, vi har ju megatrender i form av globalisering, urbanisering, digitalisering. Men också utifrån fjärde industriella revolutionen, då finns ju de som menar att hälften av alla jobb kommer försvinna eller ersättas av andra. Det kommer förändras rätt kraftigt. Vad vore det klokaste, om vi nu ska vara förutseende, att justera för den enorma flexibilitet, de behov som finns? Britt, några tankar? Jamen, jag syns alltså i den danska modell där den här aktiva arbetsmarknadsinsats, den är ju helt central. Och man går också in och justerar den löpande. Så det är ju där man ska ha fingeren på pulsen. Vad är det vi ska omskola dem som mister deras jobb? Vad är det vi ska omskola dem till? Vad är det för möjligheter vi ska erbjuda dem för vidareutbildning? Kompetenshöjning, vidareutbildning. Ja, och så man hela tiden har pulsen på att man får utdannat dem till det där behov för i framtiden. Ja. Men utbildningsdelen, den fanns inte riktigt med som du beskrev, inte tillräckligt mycket. Ja, men för att säga, utmaningen är ju precis där vi pratar om att jobb försvinner är jättebra. Förutsatt att vi skapar nya jobb, och vi skapar ju massor av nya jobb. Varenda bransch har kompetensbrist. Alltså, Norden, Sverige är jättebra på att skapa nya jobb, och då måste vi bejaka den här rörligheten så att folk kan ta de här jobben och inte fastna på de gamla jobben som kommer att försvinna. Och då måste man också få möjlighet att utveckla sin kompetens för att kunna göra ett bra jobb. Idag är det så, vi har en arbetskraft på ungefär 4,5-5 miljoner. Hälften av dem är felallokerade. Alltså de är överutbildade, felutbildade för de jobb de har. Det här är dåligt för individen, det är dåligt för samhället, det är dåligt för företagen. Men om vi nu ska ha en vidareutbildning och ett livslångt lärande. Och, ja. Samtidigt så vi har ju läkarutbildning som är upp mot 5,5 år, och vi har långa utbildningar. Och vi investerar väldigt mycket vid ett tillfälle. Är det bättre att få kortare grundutbildningar och sedan spä på efterhand? Att man läser 3 år på universitet och sen så kallas man in igen i någon repövning. 5 år senare uppdaterar ditt system och sen kommer du tillbaka 10 år senare, så får du... Är det en modell? Det kan absolut vara. Alltså, jag vill dock betona att den danska modellen då, Flexicurity, innehåller ju starka komponenter, som Britt säger, där man kräver av folk i utbyte mot den här höga ersättningen att man kompetensutvecklar sig. Mm. Det som jag tror mer är problemet är att vi faktiskt, åtminstone i Sverige, inte är så himla bra på utbildning alltid. Jag tycker det ligger mycket i de tankarna som du har där, att vi drar ut på en hel del utbildningar, dryga ut dem för att de ska passa in. Det ska ta 3 eller 5 år till varje pris att klara en utbildning, men det kanske inte finns innehåll för det alltid. Och då dryger man ut det. Istället hade det kanske varit bättre att göra som du säger, att man kan komma in och få påfyllning och så vidare och kompetensutveckla. Sverige är tillsammans med Finland sämst i hela OECD när det gäller att få folk att bli klara med sin utbildning. Vi är över 29 år när vi är klara. Alltså, hälften av en årskull börjar jobba när de är 29 år. Kan ni tänka er, va? Då ska man bilda familj, köpa villa, bil, alltihopa det här. Man har inte tid att jobba liksom. Ja, och jag menar, demografiska kurvorna kommer ju kräva, vi kan inte skicka upp pensionsåldern hur högt som är, utan vi kommer ju behöva tvinga ner åldern då man kommer ut och blir skattebetalare. Ja, men alltså jag tror vi har gjort det här lite fel, va? Alltså, vi tror att man ska utbilda sig jättelångt. Alla ska ha en masterutbildning idag. Väldigt, väldigt många sitter 5 år på skolbänken efter de har gått ut grundskolan. Det här är lite fel faktiskt, så du är på rätt fråga här, tror jag. Vi behöver korta det här, och så behöver vi komma tillbaka, öppna upp de här systemen, hitta finansieringsmöjligheter som delas, tror jag, av individ som måste spara, men också då parterna, men också staten måste skattemässigt och annat se till att stimulera den här typen av fortbildning. Och sen tror jag en sak, vi pratade kort om lärlingsutbildning, alltså, där är ju det ändå att man utbildar sig på jobbet, va? Ja. Det måste vi tillbaka till mycket mer, och det gäller bredare än bara lärlingsutbildning. Vi håller på i Handelskammaren att försöka återinföra lärlingssystem i Sverige, men det är bredare, alltså att
de som har bäst kompetens och bäst framtidsblick är ju de tekniktunga företagen som är framkant på, som Massive Entertainment. Det är ju där du har liksom spets eller frontlinjen mot ny teknologi i den branschen och den vetenskapen. Så det är där du ska lära dig saker. Så att integrera in detta i företagen är väldigt bra. Det är vi ganska bra på i Sverige. Finns det några modeller i Danmark hur man jobbar med vidareutbildning när det är kopplat till universitetsutbildningar som på, finns det några exempel? Alltså, ja, alltså det är någon, det är någon få utbildningar där du har en praktik inbyggd, men det är rätt få. Men så hela grundsetupet för en akademisk utbildning är också lite annorlunda i Danmark än det är i Sverige. Så det är riktigt många, især i København, som har ett 20 timmars jobb, studenterjobb vid sidan av, och där får du den där connection med arbetsmarknaden, den praktiska erfaring som är så sindssygt viktig för att du kan gå in direkt på arbetsmarknaden senare. Det är lite svårare i Sverige för man har fler timmar på universitetet, man har brutit upp på en lite annan måde, där du har examiner eller avleveringsuppgifter rätt ofta i förhållande till hur det ser ut i Danmark. Ja. Ja, men vi har överbetonat teoretisk utbildning i Sverige. Det är ingen snack om det, utan det finns fundamentala, grundläggande, praktiska kompetenser som man bara kan lära sig på jobbet. Exakt. Arbetsplatsförlagt lärande. Men om man... Och det här måste vi gradera upp. Va? Så jag är för praktik i all utbildning. Ja, i men samtidigt så finns det inte en fara att vi ser utbildning som en kompetensförsörjning, som en vidareutbildning. Allting handlar om att göra sig i ordning för en arbetsmarknad. Finns det inte en behovet av att bygga upp starka individer, reflekterande, oberoende av en arbetsmarknad i någon form av ett bildningsperspektiv som går förlorat i en, om man nu ska predestineras till funktioner? Ja, du skruvar på det här. Jag tror inte du kan skala av och teoretisera att utbildning är skild från människan på det sätt som man ibland gör i de här teoretiskt pedagogiska resonemangen. Utan socialt lärande är ju liksom brett förstått det som gäller för de flesta lärstilar. Så jag tror att vi lär oss även teori praktiskt på jobbet. Ja, men samtidigt, vi ska inte fastna i att prata forskningspolitik, men tittar man på forskning så finns det ju, grundforskning och det finns tillämpad forskning. Och tillämpad forskning är ju ofta väldigt okonkret och begriplig och mer sånt, det behövs. Och varför håller ni på att forska på skalbaggar och annat skit? Det är helt oväsentligt, vad får man för jobb? Nej, men jag bara menar att då kommer man till ett läge att man ställer sig till någon tjänst och då är vi begränsade för den stora utvecklingen har alltid kommit i grundforskning. Absolut, det är klart vi ska ha grundforskning. Vi ska ha mycket grundforskning. Ja, grundutbildning i allmänt belevat. Men det är ju liksom att skaffa kärnkunskaper och baskunskaper. Det är ju precis det vi är jättedåliga på i svensk skola. Faktiskt. Så något vi behöver bli bättre på det är just det. Om vi tittar på grundskolan. Det finns inget motsats till detta här. Nej, jag ser inte det. Nils? Nej, men alltså det är ju så att kvaliteten i grundutbildningsskolan. Vi har ju 17% som inte går ut grundskolan än, så 30-40% som inte klarar gymnasiet. Det är ju en katastrof. Men vi måste se till att integrera praktik, arbetsplats, lärande på ett helt annat sätt. Den typen av kompetenser är också generiska. Det är inte bara matte, svenska, engelska som man behöver med sig i livet, utan det måste lärare ta ansvar, ha eget driv, se till att fixa grejer och här, komma i tid på morgonen. Lite mer entreprenöriellt? Ja, inte bara det, utan att förstå vilka villkor som gäller i arbetslivet. Är man 29 år när man börjar jobba, då är det lite tungt för de andra anställda på den här arbetsplatsen att lära upp folk hur man ska bete sig. Och det finns en potential där, för vi har ju varit urdåliga i det här PISA-mätningen, det vet ju alla. Ja. Men det finns ju en slags vuxen PISA också, om man tittar på vad de vuxna kan. Där är vi faktiskt lite bättre. Ja. Och förmodligen beror det på att folk snappar upp otroligt mycket kompetens när de väl bara jobba. Ja. Jag tror också, alltså det här med motivation och det här med att du kommer ut på en arbetsplats och kan se det du har lärt på skolbänken, vad är det jag ska bruka det till? Att det skapar en motivation och ett engagemang som är helt, helt annorlunda. Alltså det är ju inte något värre än att sitta och lägga ett stycke arbete som det inte är någon, som ska bruka eller läsa något, där du tänker, vad ska jag då bruka det här till efteråt? Så jag tror den här motivation, att det är verkligen något som kan trigga folk igång, och det är lige från lärlingssystemet och så hela vägen upp till universitetsnivå.
Men det är uppenbarligen så att framtida modeller kommer kräva en bättre koppling till utbildning. Arbetsmarknadsmodeller kommer mer kopplat till utbildning och vidareutbildning och kompetenshöjning och matchning och annat. Det betyder inte att det ska vara liksom rakt in på fabriken eller vad det nu är, eller tjänsteföretaget som utbildningssystemet ska gå, utan du ska få en generell kompetens, men du behöver få mer det här praktiska också. Mm. För det kan du använda var som helst. När du har lärt dig de här generella praktiska färdigheterna har du nytta av var du än jobbar. Ja. Ska vi se, har vi någon fråga ute i rummet? Där! Ja. Får ta en handmick. Hej, vad heter du och var kommer du ifrån? Kristoffer, kommer från Karlskrona. Och jag ska ställa en fråga kring det här med LAS och bemanningsföretag. Är kopplingen till det? Man säger ju att i Danmark så ökar bemanningsbranschen jättemycket. Och i Sverige har man diskuterat att detta urholkar egentligen LAS i någon mening, att det blir en otryggare anställning. Vi har 1,7% som jobbar i bemanningsföretag i Sverige och 1% i Danmark. Så hur ser ni på det? Ja. Nej, men alltså, bemanningsföretagens tillväxt handlar ju delvis om LAS. Det är ju så det är. För att istället för att våga anställa någon så hyr man in någon från ett bemanningsföretag för att klara toppar och receptioner och specialfunktioner. Och man utsätter sig inte för risken att sitta fast. Nej, det är ju så att det här är ju baksidan. Den andra är baksidan, det här med otryggheten och det här har varit inne på. Men den andra är att företagen inte vågar anställa. För att det är så svårt att bli av med folk om man har anställt fel. Va? Och särskilt små nya företag som är så viktiga för oss. Så då kör man bemanning istället. Men det är ju inte bara det, utan hela våra affärsmodeller har ju blivit det att man outsourcar och man lägger saker liksom utanför för verksamheten eftersom ny teknik, digitalt och annat möjliggör det här. Va? Och det här är ju bara början. Tänk den här plattformsekonomin och delningsekonomin och gigföretagandet där man jobbar med många saker samtidigt, parallellt kanske med ett heltidsjobb. Vi kommer se mycket, mycket mer av det här. Så att bemanningsföretagen tror jag har varit otroligt viktiga för Sverige. Är politiken på bollen? Förstår politiken vad som... Nej, det här är ju jätteproblematiskt. Om man tar det här förslaget nu som parterna har kommit överens om med, vad heter det nu, inträdesjobb eller vad fan det heter. Ja, de har ju nya termer varenda gång. Ja, heter det? Ja, jag kommer inte ihåg vad det heter. Men hur som helst, då får inte bemanningsföretagen vara med. Etableringsanställning. Då ska ju inte bemanningsföretagen få vara med. Hur tänker man liksom? Utan just för utlandsfödda, för ungdomar är bemanning jättebra. För då får man den här praktiken, man får visa vad man går för. Och i många fall anställs man ju av företagen sen. Eftersom man visar att man är en bra person som kan leverera den. Så vi kollar, så det här är urkorkat. Vi tar en fråga till här. Jag märker att tiden går. Hej, vad heter du? Hej, Liselotte Argelander. Jobbar med arbetsrätt på Företagarna. Ja. Jag har en fråga därför att jag upplever ju också att politiken motverkar det här lite grann. Idag så har vi förslag från S bland annat då, om att man ska ha tillsvidareanställningar ska vara huvudregel och det ska vara heltid. Man ska ta bort allmän visstid och sådär. Hur får vi våra politiker så att säga att förstå att arbetsmarknadens parter kanske är bättre på att lösa det här så att man inte skapar ännu större inlåsningseffekter? För jag tycker det är en olycklig vändning nu när man liksom pratar om det här i valåret. Ja. Jag hade ett seminarium igår som hette Hotar politiken den svenska modellen? Och mitt svar var ja. Alltså det är alla möjliga ingrepp som politiker vill göra som man borde hålla fingrarna borta och låta parterna sköta det här öket. Ja, men finns det någon som driver den linjen då? Ja, partierna, de är ju på liksom lärarlöner och you name it liksom, och långa lister runt anställningsskyddet och rätt till heltid och förbud mot hyvling och allt vad det är för någonting. Det här är jätteproblematiskt. Sen har vi ett problem då med outsiders, va? Alltså ungdomar utlandsfödda. Där måste politiken kanske gå in. Vi ska göra så, klockan är det dags att bryta. Ni ska få ett avslutande ord. Så om vi nu summerar, nu får ni önska en förändring. Vi tänker utifrån den dansk-svenska förutsättningen, Öresundsregionen. Vad behöver vi ändra med tankar på hur framtidens samhälle kommer att se ut, hur vi får en åldrande befolkning, hur vi får en internationell konkurrens, bla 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 bla. Lägg in hela paketet. En minut, nej, inte ens det.
ett ord var, höll jag på att säga. Nej, men vad, om ni får önska någonting för att verkligen framtidstrygga och vara innovativa med vår region och Skandinavien i fokus. Vad önskar ni då? Vill du börja, Britt, eller vill du vara sist? Du är mest begåvad i gänget, så du kan vara sist. Ja, jag kan börja. Okej, Nils, först ut. Ja, önska en sak. Bejaka framtiden, avskaffa LAS, inför en proportionalitetsprincip. Tog du alla tre punkter nu? Ja, jag skriver upp här. Bejaka JAS. Framtiden, LAS. Framtiden, vad sa du mer? Avskaffa LAS. Ja. Inför en proportionalitetsprincip, konfliktreglerna. Det var mycket på en gång. Ja, bra. Ja. Per? Jag tycker man ska ta fasta på den här principen när man kan byta trygghet och flexibilitet. De två ihop. Ja, det är faktiskt en väldigt bra modell som danskarna har hittat där. Och den ska vi låta oss inspireras av. Kanske knycka den så mycket vi kan. Rent har vi. Ja. Och Britt, har du något tillägg till listan? Jag vill gärna att man från svensk sida och också från dansk sida samtänker den andra sidan, så vi får hela Öresundsregionen med, så vi inte... hvad skal man sige, får et arbejdsmarked, hvor der lige pludselig er nogle huller, som du kan, hvor du kan falde igennem sikkerhedsnettet. Vi skal have et fuldstændig intakt sikkerhedsnet, også ud over Øresund. Så at tankearbetet skal gøre det gemensamt? Meget gerne. Ja. Herligt, bra jobbat, får jeg sige. Tak så mycket alle tre for at ni var her. Og då har vi lidt en, hvad hedder, vi har lidt en tak. Tack present. Vad heter det på danska? En gave. En gave. Ja. Och då får man välja mellan ett spilleblock eller så har vi den här lilla påsen som heter det mycket märkliga krysch och balle. Tic-tac-toe, om man nu vill ha mer förklaring. Så nu får du börja välja vad vill du ha? Jag tar krysch och balle. Ja, krysch och balle. Ja. Och kryssboll. Det betyder någonting helt annat, tror jag. Jag vet vad det betyder på danska, så jag tar blocket. Ja, det var bra. Tack så mycket, panelen, och hjärtligt välkomna tillbaka i morgon till imorgon med. Det är det fler vinerbröd och då pratar vi integration. Stanna gärna kvar och diskutera med panelen och varandra. Och hur många är vi som tittar på nätet nu? Fortfarande 7 stycken är det nu. Härligt. Okej, det är mer program här på Öresundshuset om 15 minuter. Ha en god dag i Visby allihopa. Tack så mycket.